Vad gör ni då? Går ni biltankar? Jaha, och jämför förstås. Säg, har ni jämfört med Fiat Juventus? Ni vet väl att en stor svensk facktidning har jämfört Fiat Juventus med 9 av de mest populära märkena i sin klass och gett Fiat det här betyget. Bästa vägegenskaper, bästa styrning, högsta marschfart, bästa bromsar, bästa acceleration. Ni vet väl att Fiat är Europas näst största bilfabrik. Alla Fiat-bilar rostskyddas effektivt i Europas modernaste bondariseringsanläggning. Dessutom behandlas bilarna här i Sverige enligt ML-metoden. Fiat gör kvalitetsbilar i alla storlekar. Fiat 600 till exempel är den självskrivna andra bilen i familjen. Gör också ni som fackmännen. Jämför med Fiat.